jag och Patrik är ute och patrullerar då vi får syn på en bil som saknar bakljus. Vi vänder om, kör i kapp. Och då får vi syn på att det är en EPA-traktor. Den gör inga 30, den. Det kan jag säga det. Den här går lite fortare, 30 km. Ja. Den är frikopplad lite där i nedförsbacken. Ja, lite. Vilken nedförsbacke menar du? Ja, den. Vet du vad? Därför stannar jag på att ni har inga backljus, bromsljus. Har du förarbevis och körkort? Det var tur att det inte är trafikpolisen som är här. Men hade det varit trafikpolisen hade det blivit en sån metre flygande besiktning. Ta ett djupt andetag där. Och så blåser du. Och när hon blåser så märker jag att hon har lite väl stora pupiller. Vet du vad? Ja. Du ska få göra en ögonundersökning här också. Nu är det väldigt mörkt, men du har väldigt stora pupiller. Ja, kolla på den här ljuskäglan, bara med ögonen. Och så följer du den med ögonen, inte huvudet. Har du tagit narkotika någon gång? Har du tagit narkotika någon gång? Efter pausen. Då ska den dra ihop sig, men det är ju inte. Joakim och Patrik har stannat en EPA-traktor som saknar bakljus. När de pratar med föraren får situationen en oväntad vändning. Vet du vad? Du ska få göra en ögonundersökning här också. Nu är det väldigt mörkt, men du har väldigt stora pupiller. Ja, kolla på den här ljuskäglan, bara med ögonen. Och så följer du den med ögonen, inte huvudet. Det jag gör när jag kollar tjejens ögon är att kolla hennes rörelse med ögonen. Om hon kan korsa ögonen. Samt hennes pupils sammandragning. Tycker du det är svårt när det är ytterligget eller? Tittar du bara rakt fram, ska jag kolla dina pupiller. Har du tagit narkotika någon gång? Har du tagit narkotika någon gång? Aldrig. Aldrig. Tar du någon medicin eller någonting eller? Jo, jag tar det. Tjejen berättar för mig att hon tar mediciner. Hon nämner tre olika typer av mediciner som jag vet om att de tar man när man mår dåligt. Vad är medicinen för? Antidepressiva. Antidepressiva och insomnia. Du, jag får låna ditt ID-kort. Jag ska bara göra slag med. Jag skulle ha hjälp med en personfråga. Kom. Den sista kontrollen vi gör med tjejen är att vi kontaktar våra larmcentral och kollar om hon finns i våra register. Vi har gjort ett stopp på en EPA-traktor med denna tjej som förare kom. På en väg. Det finns träd runt omkring kom. Det är på en väg och så finns det träd runt omkring. Ja, det är Rabbas Heder någonstans. Inte förekommer. Nej. Nej, det är bra så. Vi återkommer med resultat kom. Och hon förekommer inte någonstans. Ja, nej, vi släpper det va? Ja. Du gav ett... Trovärdigt intryck, ja. Så heter det. Nu är du ostraffad. Så vi godtar din förklaring. Mm. Det tjejen berättar för mig och de mediciner hon tar. Och det intrycket hon ger. Plus att hon är väldigt ung. Gör att jag misstänker inte henne att vara missbrukare. Nej, men därför är det viktigt att ha med dig receptet också. Så vi kan visa upp för patrullen liksom, att jag går på de här medicinerna. Så, kan man bra ha dem i bilen. För det styrker ju liksom dina ögon. Så har du svårt att hålla kvar blicken. Sen har du... Ja, jag har också brytningsfel, men det har inte med det att göra. Mm. Nej. Och sen har du gråse pupiller och så. Stora. Gråse. Det är tyska, betyder stora. Mm. Huge pupils. Och det är också så här, när man skrattar. Nej, men när jag lyser dig i pupillen. Så ska den ju, med att det kommer ett starkt ske, så ska den dra ihop sig. Men det är ju inte dina, utan de håller sig så. Så är det. Men ni får köra vidare och så fixa bakljusen. Bra. Hej. Vad är det, Patrik? Ska du tacka mig nu igen? Nej. Nej. Fan, får du ta det lugnt? Jag försöker. Vad sa du? Det sista? Stora pupiller. Gråse. Ja, det sista. Huge pupils. Stora elever. Pupils? Elever.